Förra sommaren så skulle lillebrorsan lära mig att spela golf. Men jag kände rätt snabbt att det kanske inte var min bästa sport. Första slaget slog jag rakt ner i vattenhålet. När jag gick för att hämta bollen så låg där en meterlång firre och solade sig i ytan. Jag fick reda på att det var en veganfisk från de stora floderna i Kina. Och i Sverige så gick den under namnet gräskarp. Jag blev helt besatt av firren och började leta efter sjöar där jag kunde fånga. Men det skulle visa sig att i Uppland, där jag bor, då var det inte helt enkelt. Många sjöar var grunda, och var de grunda, då var de helt enväxta av vattenpiloten. Det här är i våras när jag var här, då var det, skulle man se gräskarparna i vattnet. Men då var det tydligen för kallt i vattnet, så då var det helt, de var helt döda, gick inte upp dem. Och nu när det blir varmt i vattnet, då ser det ut så här. Inte en blank fläck på hela sjön. Det här vattnet är ju kört för i år. Det finns gräskarpar under det här sjögräset. Nej, får hitta något nytt vatten. Att göra en seriös satsning efter gräskarp i Uppland är något jag absolut inte kan rekommendera. Så när jag vaknade upp dagen efter jag hade tagit studenten så visste jag exakt vad som gällde. Jag ringde Fille och frågade om han skulle hänga med söderut på jakt efter veganerna. Men han var på helt andra tankar. Ja, tjena. Nej, tyvärr, alltså, jag kan inte hänga med, för att du vet, förra veckan var jag vid en sjö uppe i Dalarna. Och då när jag kom ner till vattnet så, helt sjukt, så såg jag en öring krusa under vattenytan precis. Och bara, den var sebulba, den var stor. Ja, 1 kilo, 1,5 kanske. Helt sjukt. Så såg jag att den började plocka nattsländor. Ja, då blev jag helt galen. Då var jag tvungen att, då drog jag på en nattslända storlek 16 på tafsen och slängde ut. Och direkt då så bara gick han upp och tog den och rusade direkt. Ja, slet av hela skiten efter ett tag, men det var helt sjukt. Men ja, jag ska upp dit igen nu i helgen. Och, alltså tyvärr, jag kan inte hänga med, men det skulle varit sjukt kul. Men jag måste få upp den här jäveln. Ja. Ja, nej, men jag drar ner nu. Ja, så lycka till. Fille bangade och jag fick dra ensam söderut på jakt efter karparna. Men den här gången så skulle Dr. Phil få bita i det suräpplet, trodde jag. Men gräskarpsfisket skulle visa sig vara långt mycket svårare än vad jag hade trott. De 3 första dagarna förflöt snabbt bakom spöt. Och det började bli ont om tid. Om bara några dagar så skulle den grymt feta dagsländan Ephemera vulgata kläcka i Dalarna. Då behövde jag vara där. Så den 4:e dagen så tog jag till en ganska drastisk åtgärd. Jag käkade några ryssfemmor och bytte vatten. Många skulle kanske anse detta vatten som fusk. Men karparna var grymt feta. Ja, nu har klockan blivit 10. Det är inte så mycket folk kvar på golfbanan längre. Och jag ska ta och sätta igång snart alltså. Jag ska sätta allt på plocken på flugstång och torrfluga. Men eftersom gräskarparna inte gärna går upp och käkar nattsländer så ska jag skapa en liten vegankläckning. Jag slänger ut brödbitar på ytan som är lite halvdoppade i rapsolja. Det har jag gjort för att de ska flyta lite bättre. Och sen ser de också mycket mer ut som min fluga av
vadderingsmaterial som är infettad. Tror riktigt mycket på det här nu alltså. Ja. Jag slänger ut lite bröd på måfå. Jag har inte sett någon karp. Men däremot så är det en sjuk vulgata session här. Det ser ut som det kläcker några vulgata nu också. Och samtidigt som det, de håller på att svärmar en del. Så det är både dans och spinners. Det skulle finnas öringar så då skulle man ha det sjukt fiske nu. Men inga veganer. Här är en vulgata i spinnerstadiet. Jag ska ner på ytan och lägga ägg och sen dör. Åh, nu har en gräskar börjat käka bröd. Fy fan vad coolt. Precis bredvid. Sinnessjukt. Fan alltså, nu skulle Fille. Han ångrar att han inte hänger med. Fan, går rullen upp så han nu. Struven går ut. I vågen va? Ja, 9 kilo så. Det här är Sverige.
Det här är vegan-Sverige. Kolla fjällen. Stora som tallrikar. Fy fan. Ser du vilken rygg? Helt sinnessjuk. Helt sinnessjuk. Torrfluga, 9 kilo, 9,5. Fan. Har du åkt till Thailand och fiskat veganmal? Inte alltså. Svenska golfdammar. Svensk golf när det är som allra bäst. Och bara långsamt upp.